Jag är Greta Gris. Det här är min bror George. Det här är mamma Gris. Och det här är pappa Gris. Greta Gris. På badstranden. Greta och hennes familj ska åka och bada. Greta och George älskar att leka på badstranden. Men vad mycket saker. Vi får absolut inte glömma någonting när vi ska åka hem. Solparasol, picknickkorg, handdukar, hink och spade och en prickig boll. Bra, innan ni börjar leka vill jag smeta på lite solkräm på er. Det är väldigt hett i solen, så Greta och George måste ha solkräm på sig. Vi provar den här prickiga bollen. Den verkar funka. Ho, ho, ho. Vilken bra prickig boll. George, kasta bollen så fångar jag den. George, fånga den! Oj då, George är för liten för att kasta boll. Strunta i det, George. Vill du och Greta gå och simma i havet? Ja, tack, pappa. Då sätter vi på dig simdynorna. Så där ja. Du ser jättehäftig ut med simdynorna på, George. Min tur, min tur! Bra. Nu kan vi gå och bada. Är det kallt i vattnet? Det är varmt och skönt. Ta det lugnt. Det var du som började, pappa Gris. Det kanske räcker att stänka nu. Greta och George älskar att vara på badstranden. Alla älskar att vara på badstranden. Greta, George, vill ni leka med era hinkar och spadar? Ja, tack mamma! Pappa, pappa! Får vi ösa sand på dig? Nja... Snälla, pappa! Oh, okej. Okay. Yippie! Greta och George ska ösa sand över pappa. Nu räcker det! Ho, ho. Så ja. Nu kan du inte röra dig. Jag börjar bli varm om huvudet. Kan jag få min solhatt? Nja, om du säger snälla. Snälla, kan jag få min solhatt? Ja, det kan du, pappa. Det var snällt. Jag kanske ska ta mig en liten tupplur. George, ska vi göra ett sandslott? Greta och George ska göra ett sandslott. Först ska vi ösa sand i hinkarna. Så här. Sen vänder vi hinkarna upp och ner och bankar på dem. Sen lyfter vi upp hinken. Hippra! Ett sandslott. Hippra! Ett till sandslott. Greta, George, dags att åka hem. Glöm inte några leksaker. Vi måste kolla att vi inte har glömt någonting. Handdukar, picknickkorg, solparasol och den prickiga bollen. Allt är med. Det känns som att vi har glömt något. Just det, vi glömde solhatten. Ja, vi glömde pappa Gris. Vadå? Pappa, vi glömde dig nästan. Men George kom ihåg dig. Vilken tur att George kom ihåg mig. Åh,